Fortsätt jobba. Oj, oj! Just det. Vad mer då, farfar? Oj, oj, oj! Tack så hemskt mycket idag. Hej då. Är du med nu? Alltså, jag är lite skumt. Tycker du att det är löjligt? Mera! Det här är skratta. Kan du kasta Ja, på det är jag också. Har du fått med på pannan vad det är han skrattar åt? Ja, det skrattar han. Får jag prova? Jag är nog jättebra på det. Lägg dig på nacken. Hur gör man då? Ja, det är bara att lägga den. Ja. Där. Håll här då.